Marcus Antonsson, vi står här i Mixed Zone på Stamford Bridge efter nederlag och uttag ur Europa League. Men en stark insats ändå. Vad är dina ord så här efteråt? Nej, men det är blandade känslor. Liksom. Det är besvikelse och sen att det står 3-0 på tavlan. Det är aldrig roligt. Liksom. Samtidigt som jag känner en otrolig stolthet. Alltså att vi lyckas ändå göra så pass bra matcher ändå tycker jag. Liksom. Vi lyckas skaka dem i perioder och sen supporten vi har. Båda matcherna, liksom, det är helt fantastiskt. Liksom. Man känner en stolthet. Ja, hur var det? Det kändes som att det gav massvis med energi till med den supporten. Ja, nej, men det är verkligen så. Och det, alltså, både hemmamötet och sen så komma ut här på bortaplan och lyckas få rysningar på uppvärmningen också. Det är klart att det känns fantastiskt och det är övertygad om att det är en bidragande orsak till att vi kommer ut så energifyllda och lyckas ha en så bra öppning på matchen. Ove sa att han tycker vi gör ett väldigt bra försök och vi försöker verkligen spela vårt eget spel. Vad säger du? Nej, men absolut, och det är det jag tycker vi ska vara stolta över. Vi gör det mot Chelsea. Liksom. Vi kommer inte hit för att alltså, backa tillbaka och hålla ner siffrorna i grunden. Liksom, utan vi vill framåt och hade vi bara i den perioden där vi är så bra hade vi bara straffat dem och gjort mål också så är jag övertygad om att det hade blivit en väldigt rysare i denna matchen. Nu blev det inte så och det är klart att då är det segt att det blir 3-0, men så är det ibland. Nu får vi säga tack till Europa för den här gången. Hur skulle du vilja sammanfatta den här kampanjen? Nej, men ett fantastiskt äventyr. Vi har ju liksom skrivit historia och åstadkommit otroliga saker. Så det är ju klart att vi tar med oss detta och blickar framåt nu. Och sen, nu är det cuptiteln som ska hem och sen så har vi Allsvenskan och sen så börjar ett nytt Europaspel. Så det är mycket att se fram emot och vi kan titta tillbaka på det här med stolthet. Är det skönt att vara inne i det nu och liksom ha nya matcher snart igen? Ja, verkligen. Nu, det har varit en speciell kort försäsong. Liksom, men nu är vi där. Det är tävlingsmatcher hela tiden så det känns fantastiskt. Tack Marcus. Tack så mycket.